Ja. Hej, Jakob Schlitter heter jag. Arbetar på ett litet konsultbolag som heter Krej i Göteborg. Jag har arbetat med de här frågorna ett tag. Jag är en av papporna till svensk e-legitimation och mest att skylla på implementationen av Eduroam till exempel i skolfederation. Men idag ska vi inte prata om e-legitimation utan om lite mer allmänt om det här med att ha ombord användare och enheter på de här näten. Och det har varit att kalla för ombordstyrning och enhetshantering. Ja, det finns en e-postadress. Om ni har några frågor kan ni skicka dem dit i slutet på programmet så kommer de rätt. Dels har vi enhetshantering för ägda enheter. Alltså det är alltid någon som äger en enhet, men framförallt när organisationen själv äger en enhet. Och den skiljer sig rätt mycket från när man har en enhet som användaren har. Vi har egna enheter, det kallas ibland för bring your own device. Jag tycker vi ska kalla det så här, ta med dig din egen enhet på svenska kanske. Ombordstyrningsmässigt så får man fundera lite, vad är det som behövs för att komma ombord på nätet? Vilka nät ska man försöka stiga ombord på, det vill säga ansluta sig till? Om det är Eduroam så är det förstås Eduroam man letar efter. Är det skolnät, andra kommunnät så är det det man tittar på. Hur vet jag att jag kommer till rätt nät? Bara för att det finns ett nät som heter Eduroam någonstans där man är på centralstationen eller Arlanda eller i Sundsvalls kommun så betyder inte det betyder att det nätet är Eduroam. Det finns ingenting i anslutningen till själva nätet som berättar det för mig. Det är bara en indikation till min enhet att försöka ansluta sig till rätt till det här. Om man inte har rätt information om där man kan avgöra om nätet är rätt när man vill ansluta sig. Då kan man ansluta sig till olika former av fulnät. Och man kan till exempel lämna ut sitt användarnamn och lösenord. Har man tur då så har man ett separat användarnamn och lösenord som i Sundsvall. Har man otur så har man använt sitt AD-lösenord och så har man röjt det istället. Och det här är någonting som måste konfigureras i telefoner eller datorer eller vad det är. Jag är lite tveksam till att överlämna det här rakt av till användarna. Det uppmanar lite till det här agerandet att det dyker upp en fråga som säger någonting med säkerhet, vill du fortsätta? Och vad trycker man då? Man fortsätter ju förstås. I det här fallet står det kanske något ofta mer komplicerat. I en webbläsare står det någonting om certifikat, vill du fortsätta? Då trycker man alltid okej också. Så det där måste man ju stänga av. Så man konfigurerar sin enhet på ett korrekt sätt och tar ombord dem på nätet så behöver man stänga av det. Så att om man kommer till fel nät, till Staffans Eduroam-nät som man har satt upp hemma på skoj, så ska vi ju förstås inte logga in. Vi ska inte fråga användaren om han vill gå vidare ändå, utan vi ska inte logga in. Hur vet nätet att min enhet får ansluta sig? Hur sker autentiseringen? Det där kan ju ske på olika sätt. Det finns konfigurationer för trådlösa nät, andra saker, autentiseringsmetod till exempel, man behöver titta på. Ska man logga in och bevisa sin identitet kan man till exempel använda certifikat. Det finns ju certifikat för enheten själv. Det vill säga en maskincertifikat som någon stoppat hit. Och det finns personliga certifikat som man kan ha. Ibland kan det där vara att föredra att göra det om man har möjlighet att trycka ut certifikat automatiskt i sin miljö. Om man inte har det kanske man bättre att man låter bli. Men det finns bra system. Användarnamn och lösenord är populärt. Antingen att man genererar ett specifikt användarnamn och lösenord eller använder någonting annat som är inte så viktigt. I alla fall inte i lösenordet som används för massa andra saker och ting. Och här behöver man ofta ha ett stödsystem som gör detta. Man lagrar det här extra lösenordet någonstans. I vissa fall kanske man har andra användarnamn för att man vill välja vem man är för dem man besöker. Klientsätt för att prata om. Behövs det några manuella ingrepp i maskinen när man väl ska ta ombord den? Behöver man göra någonting som användare för att det här ska fungera? Eller får man som elev eller lärare maskinen helt klar? Och det där spelar ju stor roll. Går man på gymnasiet så är det antagligen inte problem att läsa en skriftlig instruktion om hur man sätter upp datorn på internet och stoppar in någonting. Om man går i förskoleklass kanske inte riktigt så mycket. De som går i förskoleklass kanske fortfarande får en iPad som de ska köra verktyg på. De kanske inte är jättebäst på att konfigurera Eduroam. Det är inte deras lärare heller. Så att det är väldigt stor skillnad på vad man kan och vill göra och vad man ska behöva göra. Jag tror att i många fall så kan vi mycket bättre.
Hur tar man sig ombord? Kan man, det vill säga, hur får man den här informationen? Gör man det via ett trådlöst nätverk? Är det en bra idé? Man hamnar väldigt lätt i den här situationen. Man behöver trådlöst nätverksåtkomst för att komma ombord på nätet. Och man måste ha de här uppgifterna som man ska ha för att komma ombord på nätet. Det finns olika sätt. Man kan ha den här ombordstyrningen kan ske på utpekade platser. Till exempel i en skola kan man ha ett speciellt nät som man kan ansluta sig till. Som kanske är mer öppet. Och öppen karaktär i alla fall. Där man kan logga in. Man kan göra på annat sätt. Ibland kan man koppla in en sladd. I vissa fall så behöver man en IT-vaktmästare som hjälper den. Som stoppar in sladden och ger den en profil eller gör inställningen. Framförallt då för yngre kanske. Men på något sätt ska man få in någonting i sin dator. Å andra sidan, det är rätt få som har en dator som man använder eller en padda som aldrig har träffat på internet. Och att det här är första nätet man ska ansluta sig till. Så man kanske har ett nät hemma eller någonting. Men samtidigt kan vi inte kräva det. Så på något sätt ska de här uppgifterna in i maskinen. Autentisering pratar vi om, separata inloggningsuppgifter. Man kan titta på olika former av identitetsväxling. Med det menar jag alltså att man kan loggar in med en metod, till exempel sitt AD-lösenord, och därmed plockar ut ett annat lösenord för till exempel Eduroam. Det är ju förstås okej om man har ett AD och gör det här själv. Om man använder andra tjänster, till exempel BankID, så är identitetsväxling väldigt förbjudet. Enligt avtal. Så där kan man inte logga in med BankID för att plocka ut ett lösenord till Eduroam. Då blir någon på BankID arg. Men som sagt, man kan göra det i andra situationer. Och det är ungefär det som man gjorde här i fallet i Sundsvall. Separata lösenord. Bra. Enhetscertifikat. Bättre skulle jag säga om man har möjlighet. De som har maskiner som sitter med ett AD. Eller på något sätt har någon annan enhetshanteringsprogramvara, vi kan prata om det sen, har möjlighet att trycka ut enhetscertifikat till alla maskiner. Då kan man använda dem, konfigurera in dem på Eduroam direkt. Om maskinen är personlig, man vill ju fortfarande veta vem det är som har maskinen. Är det maskinen som man lånar ut, då är det svårt att spåra till person om man har betett sig på stan. Anonyma yttre identiteter är någonting man kan använda som jag rekommenderar att ni inför när ni gör detta. Och det innebär helt enkelt att när man går runt på stan och befinner sig på ansluten Eduroam så finns det en identitet som man berättar för nätverket så att man kan hitta hem till sin Eduroam IDP. Och det finns en annan identitet som man faktiskt visar sen när man ska logga på. Den yttre identiteten kan vara det som man kallar för anonym. Det vill säga, jag kan säga att jag är sundsvall.se, men du får inte veta vem jag är. Men när jag väl kommer till Sundsvalls kommuns Eduroam server, då berättar vi vem jag är. Och det gör att nätet i allmänhet, alla loggar som man samlar upp på olika ställen, The Cloud och Arlanda eller grannskolan, de får inte reda på vem man är. De har inte med det att göra. Om det blir ett problem så kan de alltid ha, har de tillräckligt mycket information för att kunna hitta hem till exempel då Sundsvall och där slå upp en det som man ska säga åt på skarpen. Gör man inte detta så sprider man information om var man är överallt. Och det blir ganska mycket data och det påverkar datalagring och andra saker. Så slå på det här. Gör man inte det så sprider man det omkring sig. Konfigurationsprofiler är någonting väldigt praktiskt som finns på en hel del plattformar. Där kan man ta alla de här uppgifterna som man behöver för att komma ombord på nätet. Till exempel vilket nät man ska ansluta sig till. Vilket certifikat som identifieringsservern förväntas ha. Och man kan säga åt den att du får inte ställa frågan till användaren om det här inte stämmer. Man stoppar in namn och lösenord och andra saker. Så bunkar man ihop det här i en liten förpackning och så kan man trycka ner den i sin enhet. Och den kan man baka i förväg och ge till samma till alla, bara fylla i lösenord. Eller man kan göra den personlig individualiserad för varje enhet. Det underlättar också väldigt mycket. En hel del av de här enheterna som man ska ansluta och ta ombord, de har ett användningssnitt som kanske inte riktigt gjort för människor. Man kan inte fråga en vanlig människa om det ska vara MS-CHAP V2 eller PAP. För det är ingen som vet det. Man kan läsa instruktionen, men vi kan bättre än så. Det är bättre att man får det helt färdigt om man inte får frågan. De här profilerna finns i de flesta operativsystem. Numera. Det finns några som det inte finns till. Viktigt tråkigt. Så har man dem så får man antingen välja helt leverantörsspecifika lösningar, vilket finns. Så vissa Android
krängare till exempel, inte Sony, Sony och Motorola till exempel har såna här leverantörsspecifika, men ingår inte Android till exempel, vilket gör i de andra fallen. Om man gör detta för Edge Roam så finns det ett utmärkt verktyg som heter CAT, som är en bra kompis att hålla i handen. Man kan mata in sina uppgifter i det här systemet och så genererar den såna här konfigurationsprofiler automatiskt, icke-personliga, men som innehåller all information förutom namn och lösenord. Så kan man ge det till sina användare. Och de gör det för alla de här olika plattformarna, Linux och Windows och Macar olika former av frukttelefoner. Det finns en del programvaror för att underlätta den här ombordstigningen. Aruba har en produkt till exempel. Kan ni fråga om priset på? Det kan bli roligt. Det är inte alls roligt. Det finns några till här. Det här är någon som jag inte har kört. Det här vet jag att Örebro tror jag kör. Cisco har en. Vi på Cray har gjort en som är molnbaserad. Det är en federerad tjänst. Man loggar in via Skolfederation och så kan man där byta till sig. Ungefär som Sundsvall har gjort, fast vi gör det i molnet istället. Den kan man prata med mig om man tycker det är roligt. Sen ska man ju hantera den här enheten också när de väl är ombord. Och det är, där börjar liksom det bli riktigt svårt. Det första är bara, det är inte så svårt. Då skaffar man kanske något form av sån här verktyg, något MDM-verktyg för att hantera sina telefoner. Och det här gäller både telefoner som man äger, då kanske man får kontrollera mycket på enheterna. Eller så är det telefoner och plattor som man inte äger så mycket som man har tagit med sig. Då kanske man inte får peta på så mycket. Man kanske bara får styra nätverksinställningarna eller e-posten. Men man kanske inte får radera enheten för att någon har slutat skolan. Så man får fundera på det. Vem äger dem? Vem administrerar dem? Är det listigt att låta eleverna administrera sina egna enheter? Lokala administratörer är ju så här lite frihet under ansvar. Men de kan också sabba rätt mycket av sitt skolverktyg. Så det är en så här för- och nackdelar. Det kanske man inte gör i förskolan, man kanske gör det på gymnasiet. Vad tycker användarna om att få de här hanterade enheterna? En del användare som kan själva, de blir väldigt upprörda. Har man tur då så kommer de ta med sig en dator hemifrån istället och använda den. Så gick budgeten åt till något annat. Eller så skaffar de sig åtkomst på ett annat sätt. Och vissa kommer tycker att det är fantastiskt bra att någon IT-vaktmästare sköter om deras system. Så man får titta lite här. Man ska titta på livscykeln på de här enheterna. Vad händer från att man får de här enheterna? Hur långt arbete är det från att man packar upp dem från kartongen tills att man kan sätta dem i handen på eleven eller läraren? Till exempel om man har fruktenheter så finns det något sån här Apple Device Enrollment Program. Där kan man registrera sina enheter innan den som har kommit till lastbryggan på skolan. Så när eleven får dem att slå på strömmen så är den redan färdig på något magiskt sätt. Verkar ju hur fantastiskt som helst. Det finns säkert motsvarande på andra apparater. Så ska man ha några rekommendationer från det här. Se till att ha någon form av automatisk ombordstigning på de här näten om ni kan. Ha så lite som möjligt som användarna behöver konfigurera. Det sämsta ni kan göra på skalan det är att åtminstone ge dem en konfigurationsprofil så att alla inställningar utom namn och lösenord är färdiga. Det bästa ni kan göra det är att helt färdigt och användare behöver inte göra någonting alls för att köra. Det är svårt att göra på sin egen enhet som man tagit med sig hemifrån, men då ska man ha någonting. Men på utrustning som ni som har skolor lämnar ut till era lärare och elever så tycker jag att ni får inte godkänt om de behöver mata in någonting i dem där. Det ska faktiskt bara fungera. Separata inlandsuppgifter för nätverk som Edge Roam ska inte vara samma som något annat. Helst ska det inte vara någonting som användaren ens vet. Och ha lagom mycket kontroll över enheterna. Tänk på att det finns användare som kan själva och som blir arga om ni tar hand om deras enheter för mycket. Och tänk på att det finns förskolebarn som blir arga om ni inte tar hand om dem för mycket. Tack för det. Tack Jakob. Bara jag glömde här i introduktionen att säga att Jakob är ju gammal säkerhetskonsult som ni kanske förstår. Så att kanske man bara skulle backa tillbaka. Man kan se det kanske. Backa tillbaka ett steg här och fråga själva problemet. Och när vi har pratat så förstår jag lite att alltså vad vi ser nu det är att administration av konton, utrustning och elever och annat det växer i skolorna. Och du kommer från en annan bakgrund och har jobbat med de här sakerna. Känner du en oro att det är en kostnad förknippat med det här? Vi börjar prata verktyg och sådana saker.
Vad är det för något du vill, varför du säger det här? Är det säkerhetsproblemen du ser eller är det omtanken? Nej, men det är ju ett säkerhetsproblem om när man inte, jag tycker det är ett problem när man inte vet vilka nät man kopplar upp sig till. Mm. Det är ju lätt att ställa in rätt, men det är väldigt svårt att få folk att ställa in det rätt. Och åker de dit på det, så åker de dit på det så att de avslöjar någonting de inte ska. Och det är svårt att använda vettiga inloggningssystem. Det är ju jätteroligt att säga att det är fler som bygger olika lösningar för att sätta upp separata lösningar. Jag tycker det verkar vara färre som använder certifikat och andra bra metoder. När det är hanteringen i enheterna så är det ju samma sak där. Har man en enhet som någon inte tar hand om och ger lite kärlek efter tiden som man äger den, så kommer den bli röjd och komprometterad. Åka på massa skräp, vilket är dåligt. Men samtidigt ska man inte inkräkta på någons egen. Så det är ingen som kommer att växa mina pennor hela tiden till exempel. Det hade varit fantastiskt, men det händer ju inte. Så det är en avvägning och vi kan bättre än det vi gör idag. Och ni som inte har börjat kan bättre än det ni kommer göra om ni inte tänker på detta. Okej, en liten flagga där. Om du stannar kvar, Jakob. Det är skolan man ska motivera till att kunna bättre.